Rickard Norling, det väntar ett klassiskt möte här imorgon mot IFK Göteborg. Stor publik och AIK chans att gå till Europaspel nästa säsong med en poäng egentligen. Hur går tankarna inför matchen? Ja, vi tänker faktiskt inte så mycket på det här, just det du sa med att om vi tar sig i eller så många poäng, utan vi kan väl konstatera att vi kommer möta ett lag som vi har haft lite bekymmer med och få med oss både bra prestation över 90 minuter och poäng. Så att det kommer krävas en del av oss för att få till det. Återigen så kommer Göteborg från säkert en känsla där man har spelat en match som man inte är så nöjd med, varken med prestation eller andra halvlek kanske mot Östersund, men framförallt mot med resultatet. Så att inte bara det att de tycker att nu jäklar ska vi möta AIK här, så kommer de också från en prestation där de kan rädda lite sig själva och sitt ansikte och så. Så att, och den kraften ska inte underskattas, och vi räknar med att möta ett lag som är fullt påkopplade och också får ihop saker och ting som ett kollektiv, mycket på grund av att individerna har bestämt sig för att så kommer det bli. Så det är det vi ska slå ut, och får vi se om vi är tillräckligt skickliga att göra det. Är det det som har spökat för AIK i tidigare möten också, man i somras när det blev förlust, att de hittade någon extra motivation att få just AIK som stod på andra sidan? Ja, jag tycker den matchen så hade vi ett bra momentum, men lyckades på något sätt slå knut på oss själva och krokben och allting, och tappade det helt genom att vi hade x antal felpass och bolltapp och sådär som gjorde att de fick utrymme för sin intensitet och hårda arbete, och sen tog de tag i den matchen, och vi lyckades inte sen mycket av mentala anledningar tycker jag att ta tag i det igen. Så att Det är viktigt att inte slaska och slarva när vi har och får ett momentum i matchen där vi har ett grepp. Så att sen är det tveksamt om det kommer bli exakt likadan matchbild. Det är hemmaplan för oss nu, och vi är i ett helt annat slag nu än vad vi kanske var då. Var ett ganska så fulltaligt AIK de senaste matcherna, inte så mycket skador eller avstängningar inför den här matchen. Däremot två avstängningar på högersidan. Hur mycket huvudbry har det varit att klara sig utan Höjkur och Daniel Sunger? Det har varit en stor del av diskussionerna tidigt i veckan, och sen är det ju så när det kommer att vara så att den som spelar ute på högerving inte har spelat så mycket på den positionen, så behöver man använda en stor del av veckan till att förbereda det. Så man kan liksom inte vänta in i de sista timmarna eller till den sista träningen dagen före match att bestämma sig. Och vi har väl försökt att förbereda det utefter det vi tror är absolut bäst.